Det är kaos här, jag skojar inte. Det brinner någonstans här. Alltså det brinner någonstans här. Där vi bor. Yo, what up? Och gott nytt år på er. Den här videon är lite efter nu, så det har redan varit nyår. Men god fortsättning på er, alltså. Det här året kommer bli helt sjukt, eller jag hoppas på det i alla fall. Vi ska se till att det blir helt sjukt. Du och jag ska fixa det här nu tillsammans. Och den här kanalen ska växa ännu mer. Med det sagt i alla fall, hoppas ni hade ett skitbra nyår och gjorde allting ni ville göra. För jag gjorde i alla fall det jag ville göra. Och det är ju det ni har väntat på, att jag ska smälla den här smällan. Och klockan är så mycket som 4 nu. Så vi har ju några timmar på oss att smälla. Så just nu väntar vi på Gibson så han ska komma hit så vi kan käka. Sen så kommer lite folk hit, vi ska festa lite. Och sen vid 12 ska vi gå ut och smälla den här smällan. Jag vet inte hur ni känner, men jag ser fram emot det hur mycket som helst. Den står ju här och väntas på att smällas. Alltså den är ju, alltså den är ju sjuk. Nej, det här kommer bli skitnice. Så vi inväntar Jesper. Och sen så kommer det lite mer folk, sen ska vi äta chips, dricka lite alkohol som man gör när man firar nyår och är över 18. Det här är ingen vlogg, jag ville bara säga gott nytt år till er. Och god fortsättning och hela den här biten. Hoppas att 2018 blir precis vad ni väntar er. Det vet jag i alla fall att mitt kommer bli. Jag ser fram emot det här året. Jag håller det med öppna armar. Jag tycker vi väntar klockan 12 i alla fall så vi kan smälla den här smällan. Alltså, det här kommer bli riktigt magiskt. Här har vi en kamrat från jobbet. Oh my god. Hur är läget? Du har ju maxat totalt va? Jag har lite bomber. Lite bomber. 5 skott i den här, sen har jag lite raketer, några tårtor och sen lite annat gott och smått i den här podden. Helt rätt, Marel. Det är nyår, jag får bara önska alla som kollar på den här kanalen ett gott nytt år till alla. Och jag önskar en god fortsättning. Connys kanal, han älskar alla. Vi älskar alla. Vi sprider kärlek, gott nytt år till alla. Bomben som ni har väntat på. Och jag har stupina här i. Det här kommer bli helt sjukt. Så istället för att vänta ute så tycker jag vi bara kör. Och låter 2018 börja. Nu kör vi. Redo? Jajamän. Tänk dig domar först. Så vi ses ju det kommande året och så får ni ta hand om er. Så där, folk har dragit hem och jag är sjukt jävla lullig. Men det är kaos här, jag skojar inte. Det brinner någonstans här. Alltså det brinner någonstans här. Där vi bor. Jag vet inte var. Men det luktar bränt. Och det luktar eld. Och brandkåren är här någonstans. Och ja, ni ser ju hur mycket rök det är här. Men jag uppdaterar er vad som händer. Ja, det verkar ju inte vara någonting på vårt hus i alla fall. Så jag kommer sova jävligt gött ikväll. Men alltså, det är ju... Alltså... Ni ser ju hur mycket rök det är. Det luktar verkligen inte bra. Det luktar som att det är någonting som brinner. Och ambulansen kommer hela tiden. Men ja, det är väl så det är när det är nyår. Men ja, vad ska man göra? Det är ju så här ibland. Och det är nytt år och vi är så sjukt trötta. Det har varit en jättelång dag. Jag hoppas ni har en skitbra dag. Det hade jag. Och jag hoppas inte det brann jämt i er.
För det gjorde det här. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det här är så sjukt, jag har varit med om det här. Alltså de har stängt ner hela gatan här. Alltså det ska vara tänt hela här. Men ja, det är, alltså det är släckt överallt. Så innan de drar elen i vår lägenhet, så tänker jag gå lägga mig. Så med det sagt, peace out. Och så ni får det skitbra. Och så ses vi i nästa video. Ha det dags.